tjuv och polis. Vi lekte ofta tjuv och polis. Jag tjuv, du polis. När vi var äldre jagade du mig genom city. Jag tjuv, du polis. Screwdriver. Nej tack, men vi dricker en mejsel. Gud skulle komma förbi klockan 12. Jag ringde vid 14-snåret. Han sa att han glömt mig, men skickade någon annan. En kvart senare stod djävulen i hallen. Vi tände ett par ljus för de döda. Ett för dig och ett för mig.